Flexibilitet och anpassningsförmåga Viktiga ord Här presenterar jag några viktiga ord och deras betydelser som kan vara relevanta med lektionen om flexibilitet och anpassningsförmåga. Flexibilitet Flexibilitet handlar om att vara öppen för förändring och kunna anpassa sig till olika situationer och omständigheter. En flexibel person är inte bunden av rutiner eller begränsningar utan kan anpassa sig till nya krav, utmaningar och förutsättningar. Anpassningsförmåga Anpassningsförmåga är förmågan att anpassa sig till förändrade omständigheter och att snabbt anpassa sig till nya situationer. Det handlar om att vara smidig och kunna hantera oväntade hinder eller krav. Motståndskraft, motståndskraft handlar om förmågan att hantera och återhämta sig från motgångar, stress och svårigheter. En motståndskraft person är inte nedslagen av hinder utan kan snabbt återhämta sig och fortsätta framåt. Anpassningsbarhet, anpassningsbarhet är förmågan att lätt anpassa sig till förändrade omständigheter och att vara öppen för nya idéer och perspektiv. En anpassningsbar person är inte rädd för förändring utan ser den som en möjlighet till tillväxt och utveckling. Innovativ Att vara innovativ innebär att vara kreativ och kunna tänka utanför boxen för att hitta nya lösningar på problem eller förbättringar. En innovativ person är inte rädd för att utmana befintliga sätt att göra saker på och är öppen för att prova nya idéer. Flexibel arbetsmiljö en flexibel arbetsmiljö är en miljö där det finns möjlighet att anpassa arbetsuppgifter, tid och plats efter behov och förändrade omständigheter. Det kan inkludera möjligheten att arbeta hemifrån, flexibla arbetstider eller att ha olika projekt och ansvar. Förändringsledning. Förändringsledning handlar om att planera, genomföra och hantera förändringar i en organisation eller i en individuell kapacitet. Det inkluderar att kommunicera förändringen, involvera berörda parter och hantera eventuella motstånd eller utmaningar som kan uppstå.